Jo, i Prag så spelade vi, jag tror att det var semifinal, och vi ledde faktiskt med 2 eller 3-1. Och jag stod utanför omklädningsrummet tillsammans med Pudding, vår materialare. Och han, så kommer det ut någon och säger, vad står det grabbar? 3-1 till oss. Och fan, så han, jag trodde vi låg under. Conny, han skäller så in i helsike där inne. Och det är lite grann vad vi behöver i ishockey i Sverige idag. Vi behöver lite mer jävlar anamma, och det hade Conny. Han bjöd på det. Han var prestationsinriktad, ställde krav. Och det ska vi försöka få lite mer av. Nu kommer Sundin, han spelar bra. Bra! Och Karnbäck gör äntligen målet! Karnbäck, vi har ju väntat på dig så oerhört länge att du ska göra ditt mål. Och på en glänsande passning av Sundin. Och så är Janne Larsson spelar just. Och där är Janne Larsson igen! Ja, det kommer ju med Larsson också! Härligt! Inget fel på Larsson! Nylander snett bakom honom. Mycket trucktransport och så Stillman. Ja! Och så är det mål! Jag har inte haft någon. Han kanske ska sätta en rekord. Nu då Sundin! Ja! Mats Sundin gör sitt första VM-mål för säsongen. Det kan Sundin också när han är som bäst. Se här. Här. Ja, där då. Ja! Titta på Sundin! Nu känner vi igen honom från i fjol. Skott där och chans! Ja! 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 Roger Hansson! Kjellberg, bra passning. Ja! Och mål! Direkt pang! Tjock! Lasse Karlsson får ett underbart pass från Patrik Kjellberg. Utomordentliga möjligheter. Karnbäck finns med där ute och han ska göra mål. Ja, det gör han. Han gör mål. Han gör som han säger, den mannen. I högerläge. Och så tränger han in i skäl istället. Inte Sundin förstås. Peter Forsberg tar ett eget Huffa. Initiativ. När alla... Puss. Ja, det... Ja! Det går bra fram. Ja! Och det är Hansson. Oj, oj, oj. Så fint gjort av Roger Hansson. Och framförallt av Huss. Och frågan är om Finland ska hålla tätt igen här än en gång. Det saknas den svenska. Det är 4-4 då. Ja, här kommer det. Det kommer Stillman in. Den kommer lite sent. Sen ankomst. Och där då! Ja! Där ser vi. Där har vi det, Forsberg. Det är mycket, mycket vackert gjort. Och Sverige leder VM-finalen med ett mål mot 0. 10-35 in i första perioden. Precis likadant som vi gjorde mål mot Schweiz. Och precis som vi försökte för en 35-40 sekunder sedan. Peter Forsberg går runt buren. Johan Garpenlöv går in och interferar Janne Laukkanen, den finska backen. Och Forsberg kan gå runt och vrida in den under och förbi Ketterer. I think Peter has a chance to be the best Swedish player ever. Some people even argue that he may already be that. But it seems to me that you have to put in more time than Peter has at this point to get there. But he, he's just remarkable. Coming from Winnipeg, we've had Swedish players like Ulf Nilsson and Thomas Steen that were great Swedish players there. And I think of Ulf Nilsson, who describes Peter Forsberg as the whole package. He's everything I wanted to be but wasn't. And Thomas Steen, who I think is just a remarkable player. Peter Forsberg is what Thomas Steen would have been if Thomas Steen was Peter's size. And I think within a few years, Peter's going to, I mean, Peter's arguably the best passer in the world right now, let alone what he's going to be when he hits 25 years of age and his peak. Här då, chans för Sverige att göra 2-0. Nej. Jo, visst är det. Det är Micke Andersson. Micke Anderssons första VM-mål. Han tappar sig på enda lykten av pur rädsla och Huss då, bra passning. Vad ska kunna bli det? Yeah! Det är 3-0. Roger Hansson kan sticka. Här är en som gör sin bästa match i VM idag, tycker jag, så här långt. Och där då. Och där är 4-0. Det är Kjell, vet du, vad heter han? Lasse Karlsson. Lasse Karlsson, 28, gör 4-0. Tar vi det lugnt. Ja, just det, ja. Blomsten. Och där! Sverige världsmästare i ishockey igen efter 19-04. Stefan Larsson högt uppe. Tar vi täckning bakåt? Ja, det har vi. Rundqvist. Och så på Povic långt borta. Kryper upp Bergqvist. Skjuter mål! Skott styrs i mål. Av vem? Är det Näslund eller är det Stefan Larsson som är längst fram? Jag tror det är Näslund. Kenholt. Passning bakåt här då. Janne Larsson.
Och där då! Ja! Ett. Patrik Julin. Julin från Västerås. Julle himself. Där då. Ja! Där sitter den. Med lite tur. Det är Stillman som skjuter. Och det är någon där framme. Skuggan. Jag tror det är Skuggan som styr in den. Och så nu Nylander. Vänd runt där. Och så... Bra. Ja, det är mål. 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 Challe Berglund. Och in kommer Challe Berglund. Bra gjort. Där. Ja. Och det är mål. Julin gör mål. Julin. Rundqvist. Tekning vinner den. Stillman, skott, det är bra. Ja, det är mål! Det är Stillman som gör 4-1 i Sverige. Mål ännu, kommer strax. Åkerström. Ja, vilket tur! Nylander, bra! Det studsar alltså på Nylanders ben och går in. Ja, där står Dahlén. Bra, det är mål. Där vackert. Kommer det målet som jag har sagt hela tiden att han ska göra. Fulltaligt, Ken Holt och så styrningen. Mål! Ja, jag tycker att Renberg var på den, jag har rätt. Ja. Han försöker med en lösning till Bergqvist. Ja! Mål. Vad bra! Näslund! Ja! Bra. Marcus Näslund! Nej, igen, jag spelade Ken Holt. Styrning i mål! Ja, det är elegant till Mikael Andersson och det är perfekt gjort av Ken Holt. Thomas Rundqvist. Och så försöker Mikael Andersson styra. Så pucken i mål. Mål! Och det är väl Mikael som får det. Nylander kommer ut med pucken. Och där är Peter Andersson på Nylanders framspel. Där har vi reducering till 2-4. Gå in, gå in, gå in. Och så där kan man ju också. Ja, det är bra. Han gick bra, in. Han gick in med pucken. Det är Janne Larsson. Och det är 3-4. Rundqvist. Bra passning till Renberg. Bra start. 4-4. Bra. Så svenskarna direkt. Micke Andersson. Och så fint spel. Och så är det mål. Micke Renberg. Heja. 37 sekunder. Bra passat. Forsberg. Mål. Ja. Nylander till Forsberg. Andersson. Bra spelat, Challe Berglund. Och så fint är Dahlén och mål! Ja! Nylander och Dahlén. Fint spelat och så skott i mål! Vad snyggt det blev av Åkerström! Det är Nylander. Bra till Andersson Peter. Där är Challe Berglund. Och där är målet av Dahlén. Och här kan det komma skott ifrån Peter Andersson och det är en flackande puck och det är mål! Det är mål, det är mål, det är mål, det är mål! Challe Berglund. Blixtrande snabb. Peter Andersson fram. Dahlén. Ja, vilken tavla målvakten. Dahlén ja! Skjuter mål. Vilken tavla. Nylander får pucken på läppen av Brisa. Som... Fart på Renberg. Nu ska han gå hela vägen som han gjorde mot var det finnarna i. Bra! Ja, han gör ju det! Han gör ju det! Han går ju hela vägen och sätter pucken i fjärde maskan upp. Titta, jag undrar om vi hinner se det här skottet även i slow motion. Det är en hisklig träff han får på. Ja. Slapp, säger där borta. Och det är faktiskt så. Titta här ska ni se, mitt i skär. Han slutar aldrig åka va? Utan även här så fortsätter de översteg åt andra håll och kommer skjuta mitt i det. Så målvakten hinner inte se att han anlägger skottet. Det är därför han inte hinner reagera. Mikael Renberg! Ja, det enda minne jag har egentligen är från VM i München 93. Och det starkaste minne var nu i semifinalen då Thomas Rundqvist gjorde mål på övertid. Det var en minut kvar över tid innan det skulle bli straffar då. Curre Lundmark hade börjat ta ut straffskytten och Thomas Rundqvist avgjorde då i förlängningen. Så vi gick till final. Det är väl det starkaste minne jag har. Rundqvist går in och Rundqvist skjuter. Och det är mål! Ja, det är mål! Det är mål! Det är mål! Det är Thomas Rundqvist! Den svenska veteranen på väg mot 300 landskamper! Men där är trefil av och så är det Micke Andersson. Och så är trefil av och så är stolpen och så ligger pucken på mållinjen. Är den i mål? Domaren står bakom. Jag vet inte. Ja, det är möjligt att pucken är inne där, för han liksom kanar in med pucken en centimeter innanför. Men att där ser vi han sätter sig då, på titta den. Titta nu då. Killen åker ju in med pucken under sig, så att ja, rent den... logiskt så tycker man ju att hoppas att den ska vara inne. Det blir mål när man blockerar i målgården, men om pucken är där först. Ja, det blir mål. Näslund hittar Challe. Som hittar Svensson. Och där är Julin. Och där är också Näslund. Jag tror att det är Näslund som petar in pucken. Ja, den går. Skog. Stillman kan skjuta. Och där har vi kommit. Jajamensan. Eriksson, Leksingen. Och här är 3-0. Ja, vackert. Det är faktiskt så att det är Rydmark som gör 3-0. Johansson. Ja, bra spelat av Johansson fram till Magnus Svensson. Och där har vi mål. Och det är Näslund på passning från Magnus Svensson. Är det Challe? Det är Challe som styr in. Mats Näslund, ingen offside.
Och Jonsson, ja, fina dragningar, skjut nu då. Jajamensan, ja, där är målet. Underbart, vilken skottfint, vilken skottfint. Magnus Svensson får pucken längs sargen i offensiv zon. Den hamnar utanför högra cirkeln hos Forsberg. Kanadensarna i positionsspel, svenskarna lika så. Högerbacksläge Thomas Jonsson har gjort ett mål numerärt överläge, Sveriges enda i matchen. Till Forsberg, glider in från högra teknikcirkeln, håller in i skottet, flippar till Svensson, skjuter där! I mål! Ja! Magnus Svensson eller Håkan Loob, Sverige gör 2-2 efter 18-11! Fantastiskt! Läge för Magnus, han hämtar fart i alla fall, han kommer, han tar pucken nu. Han åker lite utåt höger och så håller han in i skottet, gör en dragning och skjuter i mål! Ja! Se där ja! Iskall! Går förstås av och an eller har stannat bilen vid någon lämplig parkeringsficka med värmen påslagen. Och håller tummarna för Peter Forsberg som kommer här. Han kommer här mot Corey Hirsch och så utmanar han, så drar han. Ja, mål! Vad snyggt! Peter Forsberg, jösses gud! Så underbart härligt han gör det! Peter, Modo, Quebec. Han gör lite OL-floka rörelser, hämtar då fart. Hirsch möter honom i målet. Där tar Forsberg pucken. Han utmanar Hirsch, kommer lite grann från höger och så gör han en dragning och så skjuter han. I mål! Oj, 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 oj! Han gör ett Kenta Nilsson-mål, killen! Det är fullständigt otroligt! Han lägger pucken på ena sidan om Corey Hirsch. Han kastar sig efter, lägger tillbaka in i banan och gör ett Kenta Nilsson-mål. Nu är det glädje i svensk laget, Mats. Ni skulle sett Mats Näslunds min när han gjorde den där dragningen och lade in den. Det roliga med OS-finalen var när det var straffläggning i alla fall. När Carrea skulle komma där. Så såg jag att han skulle göra en fint där, men hur snubblade jag till helt plötsligt. Jag trampade på skridskosnöret, då var flögare och så sköt han med mitt på benskydd. Vad ska man göra? Där hämtar Carrea pucken över blå linje. Mellan cirklarna, han skjuter där! Och Salo räddar! Salo räddar! Och Sverige är olympiska guldmedaljörer i ishockey! Där chans för Roger Hansson. Kan han skjuta det för en till ett bra skott i turen då? Ja, det var mål. Där har vi Sveriges första VM-mål. 1-0 kommer efter 7:56. Sverige alltså fulltalet. Bergqvist kommer. Han som, där kommer Sundin. Har han någon kraft att skära in då? Där kommer han! Nej! Vilket mål! Och det är Sundin! Och det är såna härligt Mats Sundin-mål som det var länge sedan vi såg. Och det är ett mål mot noll för Sverige efter 11:20. Och det gäller för Sverige att hitta tillbaka till en vinstgivande stil mot Frankrike imorgon. För det kan bli något av en nyckelmatch. Där då, där ska det bli mål. Men ja, det blir det. Och det är Sundin igen. Här då, ska vi 3-5 då? Roger Hansson. Ja, det är bra! Ja, det är fint. Det är vackert. Bra. Det där ser vackert. Det är mycket fint spel. Bra. I där i början alltså. Sverige med inne med en ny kedja. Ja, så skottläge för Roger Hansson. Han har varit inne ungefär 35 sekunder när han gör 1-0. Knappt det ens en gång. Och inte särskilt mycket tillkommet. Den här får chansen av Magnus Svensson. Oj, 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 den går in via en klubba som jag tror tillhör en fransman. Jag tror att Roger Nordström var på den. Han slidade i vart fall. Och så finns det en chans och där sitter den, det är Dakell. Andreas Dakell gör 3-0. Så står vi still igen. Det är Johansson, styrning och så där är det mål. Ja visst, det är Micke Johansson. Oj, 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 oj. Ja, det är att bjuda på det hela. Där kommer Dakell, han utnyttjar sådana där lägen. Sundin. Han är starkare där. Där sitter mål. Den va? Ja då, där är Sundins uppåkning total. Och så gör Kenny Jönsson. Spelar till Hansson i mål! Ja, han lyfter upp den i taket! Challe. Den puckningen är fint. Sundin! Ja! Elegant! Vilken passning av Challe Berglund! Nu är Sundin med pucken. Titta där, ramlar en amerikan. Han kanske var de som var ute igår. Där är Sundin igen. Vi mötte ju några stycken glada pojkar igår. Där är mål! Det är Forslund! Jajamän! Tack för det. Bra, Skog, du har Micke Andersson med dig. Där ja, bra! 4-1, det är ännu skönare än 3-1. Åh, men det är inte så svårt när amerikanerna lirar pucken till den. Ja, men jag tycker han kämpar. Titta där till exempel. Ja, där är han igen. Och där gör han mål och vi är 5-1 och så sitter du och bråkar på Kenny Jönssons lillebror eller storebror. Oh. Nej, oh, vad har du Bears i handen? Vad har du i fickan, Knut, skulle jag få säga. Det var, såg ut som ett riktigt... Åh, titta där då! Titta, har ni sett? Ja, jag förstår att... Hans första ingripande kanter. Micke Johansson. Jag ser det Micke Johansson inne. Jag tyckte det var Micke Andersson. Ja, men bra. Där, Svensson. Aj, vad nära det är. Gör ni mål? Det är blåst i alla eller domar, vet du det? Måldomaren har... Här kommer Berglund. Missar lite grann. Och så Roger Hansson. Oj, det är mål! Ja. Härligt skott. Bra gjort av Jonas Bergqvist och checkat. Challe! Mål! Challe!
Kalle Berglund. Där kan kontra. Där kom passningen till Sundin ifrån Forslund och mål. Forslund passar Sundin och där ser ni resultatet. Rykande hård närkamp. Italienarna börjar bli tröttkörda nu. Det lovar du. Ja. Där och... Oj! På volley! Fredrik Stillman! Stillman, vilket mål! Och Sverige trycker på precis som svenskarna gjorde i den första perioden. Slagskott här. Oh! Och så ska in i mål! Och Jörgen Jönsson! Och Sverige leder med 2 mål mot 0. Då ser vi igen. Ja, titta. Finn stöter till Örnskog och sen fram med mål! Och till mål! Titta vilket spel! Vilket underbart ishockeyspel av dagens Tre Kronor som ger 3-0 genom Micke Andersson. Och så Kalle Berglund som gör en fin, fin VM-turnering. Spelar fram till Sundin och Sundina. Ja. Men det är mål i alla fall, men det är inte Sundin utan det är Forslund. Och så Magnus ner mot Sarghörnen med en italienare i ryggen, ser sig om, spelar kort till Jörgen Jönsson, nummer 20. Och så han en talang som skott där. Ja, då, vad fint. Och Rosati åker bort, kan väl inte vara med längre när Sverige leder med 5 mål mot 0. Ja, ikväll blir det lätt att dela ut överbetyg och om en stund ska vi presentera de kandidater som ni får rösta på som matchens spelare. Ja, vad vackert. 6-0, Dackell spelar fram. Karnbäck som avslutar. Ramoser försöker få pucken ut i zonen. Svenskarna där spelar biljard med Sarin i starka närkampen av Forslund. Sundin i mål på Forslunds framspelning. Elegant och bra och 7-2 för Sverige efter 16-1. Jörgen Jönsson. Svensson. Det är självmål men det är skott av Magnus Svensson. Det är Chambers som får pucken på sig. Vi har haft lite för lite backskott på mål. Där är Magnus. Så där gör man mål nummer 6 och andra i matchen. Jag kommer från VM 94 i Italien var att vi blev utslagna av San Jose i slutspelet i NHL. Och Kurre ringde då tidigt nästa morgon och väckte mig och frågade om jag ville komma till Italien och spela. Så jag stack dagen efter till Italien och kom fram dagen därpå på eftermiddagen och hade match mot tjeckerna på kvällen. Så jag hann väl sova någon timme där på eftermiddagen. Så det var en match mot tjeckerna och det jag kom ihåg var att vi vann med, jag tror det blev 4-1 till slut. Här är Micke Johansson. Lidström. Nu kan han skjuta. Det gör han ju. Och gör sitt första VM-mål i den här turneringen. 3-1 för Sverige. Alla målen gjorda i numerära överlägen. 13-14. Och vi förändrat laget lite. Här kommer Micke Johansson. Och så där Sundin och där är Svensson Magnus. Sundin spelar alltså i den här kedjan. Och Magnus Svensson gör sitt tredje mål. Sundin. Svensson. Ja! 5-2. Där är de det. Och den passningen till Sundin resulterar i en fin blockning och ett mål av Jonas Bergqvist. 6-2. Och vi går in mot slutet av VM-turneringen. Här kommer Magnus Svensson. Sundin. Och så är det mycket elegant av Mikael Johansson. Samtidigt som han får en slashing över armarna så sätter han 7-2. Erik Eklund. Bra spelat, mycket bra spelat. Där skjuter Jonsson i mål. Han väntade, gamle Jonsson. Han väntade och siktade. Och sen klippte han till. Ragnarsson, dragskott. Husko skjuter i mål. I det här 4-mot-4-spelet får svenskarna iväg ett skott. Ragnarsson, Forslund skjuter i mål. In med Leksingen här, Per-Erik Eklund. Han har farten uppe, han åker in och han gör inte mål. Jo, det blir mål till slut. Är det Forslund eller Åkerblom som snappar upp i turen? Nej, det är Forslund som gör sitt andra mål i matchen. Och Stefan Nilsson. Fina platsväxlingar, backarna djupt ner i Rolin och det är mål! Leif Rolin! Eklund, Thomas Jonsson, direktskott, Christer Olsson styrning i mål. Och minsann är det inte Thomas Forslund, 3-målsskydd. Ydmark. Färjestads Andreas får en chans till och nu gör han mål. Nu då Eklund! Andreas Johansson åkte rakt mot mål. Kunde ha blivit utvisning. Nordmark gör mål och det gör han! Mycket hugg och slag nu när Åkerblom kommer loss. Marcus Åkerblom, kan han dribbla? Nej! Gör det ännu bättre! Fransén till Patrik Eriksson. I runden, bra lirat till Niklas. Fint svensk spel och mål! Välförtjänt ledning och det är mål igen. Här går det undan ska jag säga.
och Andreas Johansson med Lin. Bra fint. Skott, Fransén. Rickard Fransén. Patrik Eriksson mot Roger Hansson. Bra lirat, så stöter backen in och det är Fransén. Roger Hansson. Stillman vill ha pucken. Den går till Patrik Eriksson och Eriksson gör mål. Ja, men det var väl härligt. Forslund, nej, där kommer upp. Här är Erik Eklund! Ja! Yeah. Berglund, ska det lossna för svenskarna? Vi skulle helst vilja ha 2-0. Det är bra spelat! Andreas Johansson! Mycket bra! Berglund! Andreas Johansson! Titta! Och så skottet i mål! Erik! Och just det här att backarna tar initiativ fram. Bra! Det är mål igen. Det är en härlig styrning av Micke Johansson som är framme på Roger Hanssons passning. Här är Jonas Jonsson. Här, 5-0. Brolin försöker igen. Husko! 1-0 till Sverige efter 17-11. Hansson finns framför målburen Örnskog där. Thomas Jonsson. Där ja. Christer Olsson, härligt skott. Mål ännu den här sista perioden. Fredrik Micke Johansson. Oh, vilken härlig klack. Stillman. Oj! Husko som har lite tuffheter för sig. Det är bra. Och Nordmark får jätteläget. Där var det. Blir mål genom Erik Husko igen. Husko står välplacerad framför. Här kommer Rolin. Rolin smyger upp där. Och det är hårsmån ifrån att Kursnik får kapitulera. Nordmark. Oj! Härligt! Stillman. Micke Johansson. Och Sjödin är bra! Ja, visst är det det! Sagt, vi ska tre på den. Undan av Fredrik. Kocken Karlssonen! Ja! Christer Olsson! Stillman. Andreas Johansson. Örnskog till Andreas. Micke Johansson, Örnskog framför buren. Den passningen är bra och det är mål av Sjödin. Jonas Jonasson och så är det öppet och det är Skugga Nilsson. Assist Jonas Jonsson. Jonas Jonsson tekar och Dakell får kontringsmöjlighet. Han kom ploj bakom sig. Oj vad snyggt han gör det där, vad kallt. Andreas Dakell. Här är Erik Eklund. Sjödin. Och så fin passning till Dakell. Och det är lite tur i den här målet. Någonting är ju fel, Leif, eftersom det är där i alla fall. Forslund. Ja, det var inte fel. Mikael Johansson och Brauk. Titta på domaren här. Andreas Johansson nu då? Nej, han passar och det gör han ju bra. Till Stillman. Bosillo, Andreas Johansson. Mikael Johansson och Torskog. Första i VM den här gången. Ja, mitt första VM i Globen 95, det var ett stort glädjerus. Hela tre veckorna var som en... man trodde nästan inte det var sant. Alltså det var en underbar känsla att få komma dit. Och det, allt pådrag som var kring arenan med både finländare och svenskar som var där. Och allt media, all media som täckte det. Och det var en underbar känsla. VM i Globen här, det blev även som en språngbräda för mig till NHL. Det gick så pass bra personer så annars hade jag nog inte åtta varit så väldigt intresserad kanske. Och, jag även tror att det var en stor anledning att det gick så pass bra var att jag spelade VM:et också och fick den rutinen och erfarenhet som man behöver när man ska åka över. Det är ju alltid en pojkdröm också att få spela till Kronor. Många av spelarna man spelar med första gången har ju varit ens egna idoler och det är mycket blyg och man säger inte så mycket när man väl kommer till det första samlingen, man var med och tittar och ser runt. Men det är en underbara känsla. Alla känner sig välkomna till Kronor. Så man kommer alltid ställa upp till Kronor så fort man bara har en chans. Och frisk och hel och någon ringer så kommer man alltid ställa upp. Alfredsson. Men så tar alltså pucken på domaren. Men pucken kvar i spel. Rolin. Alfredsson! Jajamän! Thank you.
behöver inte avgöra nu första sekunden. Micke Johansson, Örnskog Johansson. Ja! Återigen Sjödin som hade möjlighet att avgöra. Micke Johansson. Alfredsson. Ja! Ja! 8-17 in i Sarendef. Daniel Alfredsson avgör och ger Sverige möjlighet att bli världsmästare på hemmaplan. Ett mål som jag minns, det måste väl vara på senare år. Det var nog när Alfredsson avgjorde i sadden i semin i Stockholmsklubben. Det stod klart att vi hade gått till final. Det var ett roligt mål. Sjödin. Fram då till jobbande Bergqvist. Och detta. Det mål. Så kan det gå. Ja, som sagt, målvakterna är ju viktiga. Det är klart att om blir det flera sådana där skott så kan jag hålla med om att det finns chans. Kanonläge för Bonnarczak och så får Sverige 2-1. Skott i mål. Och det är 2-0. Mattias Johansson på retur. Vuxit in i matchen. Sen ska han fortsätta att teka bra och skjuta bra. Fredrik Öberg. Backpar och fyra kedjor. Här kommer Holmström. I mål! Thomas Holmström! Där satt den, 4-1. Lite självförtroende så växer ju alla hockeyspelare. Pocken går i mål. Roger Johansson skjuter. Den studsade på ett antal skridskor på vägen. Sekunder kvar, hinner vi få iväg ett skott. Kanske Thomas Jonsson, styrning! Pucken i mål! Modin, 20-0-0. Godkänner de det där? Ska ni ta pucken, Holmström. Mattias Johansson hade ju underbart spel och det är Forslund som gör 7-1. Att det skulle gå undan, han stack direkt. Det är Kenholt, så att en risk går av och pucken går i mål också. Sätter Larsson lite fart där ute istället, droppar inte till Bergqvist, passar till Holmström i stolten och i mål. Holmström var alldeles för nära till Shamirov, trodde jag, för att kunna trockla in pucken. Pigga ben, får en pass från klubbkompisen Thomas Jonsson, tar sig runt Kärban, bryter in på mål, passar bort till stolten, där satt den! Äntligen Jonas Bergqvist! Kvar i sin kasse, det är snart dags att gamla med målvakten, går in mål! Men det är 15 sekunder kvar, när Modin har pucken styr, in mot mål, har vi farligt, Dacken har läget, skjuter i mål! Yes! Andreas Dacken! 3-2! Skott lägger Sjödin! Ja, den är bra! I mål! Ja! Det är 1-0! Uppspelen och inspelen, alltså den tiden när man... Modin, 1-0 för Sverige! Precis när vi sitter och klankar på deras spel i powerplay så gör Fredrik Modin istället 1-0 för Sverige. Gustafsson igenom på eget bevåg, gör han 2-1 till Sverige. Ska Sverige kunna göra mål? Kryck in den då. Ja, då. Det är bra, det är propellern Jonas Bergqvist. Ner med pucken till spelarna runt mål istället. Sjödin, Eklund, där då! Nej, han tar den där delfinen. Och nej, det är mål. Ja, det är 2-2, bra. Ja, det gör han inte. Han tar den inte alltså. Berka gör sitt andra mål för kvällen. Här kommer då Bergqvist, tvåmålsskytten. Så ligger en italienare inne i sin egen målbur. Och ställer till det. Och ja, bra, bra Berka. Hans Bergqvist. Tredje. Dacell. Bra Modin. Och så ligger där i mål, Janne Larsson. Tack Janne Larsson. Ander har varit inne länge nu det här bytet. Bra puck. Fin passning och så är det bra läge för Roger Johansson. Ja! Det är mål! Där satt den. 3-0. Ja, där Salsten är farligt. Oj, där offrar sig svenska backen Roger Johansson. Och nu har vi en jättechans att göra 3-0. Han håller i den här. Nylander. 3-0 genom Nylander. Det var Holmström som gick i däck och målvakten Östlund åker ut. Och där är ett bra skott och mål! 1-0 Hans Jonsson. Nylander där. Alfredsson och så Micke Andersson. Niklas Andersson gör 2-1. Niklas Andersson 2-1 för Sverige. Mycket bra spel. Står 1-1 i Wiener Stadthalle. Oj då, det är överraskande för Mylius, men han hann med. Skott ligger Per Gustafsson. Ja! Bra! 13-33. Men han vill nog inte göra det, så han har lite dålig vinkel där. Jaha. Han vill ha avslutningen där. Bra! Nylander! Härligt! Assist Dacken, det är Alfredsson, Alfredsson assist. 4-4. Nej, det
Där chans. Oj, Holmström. Uppspel till Bergqvist. Per-Erik åker mot bortre stolpen. Kommer lite för tidigt. Den går in ändå, pucken. Det är Bergqvist. Har ni sett vilket tursamt mål har gjort av Niklas Andersson? Alfredsson, Nylander, Alfredsson. Åh, vad snyggt. Grandissimo. Kjellberg, AIK-aren. Hopp, hopp. Ja, nej, det var, nej. Var Helo stod bra till. Han vinkar avvärjande där. Nu då? Ja, det blir avvärjande där också. Jo, tyskarna missar. Och det... Oj. Visningar på gång här. Nu blir det, blir det kör här. Det är Brockman som gav sig på Söderström och det ilskade svenskarna till. Ja, jag vet inte. Det, pucken såg ut att vara lös väldigt länge där. 3-2. Aj. Surter av Winnes och så chans för Jansson. Ja då. Micke Andersson, kan han hinna den? Ja, det gör han ju om han gör mål. Nej. Oj, vad får vi där? Ska vi ha straff? Nej, det är helt, men det ska vara nu. En händelse som man försöker glömma ganska snabbt var när vi spelade mot Italien 92. När de hade en målvakt som hette Delfino, tror jag, som stod på huvudet och tog varenda puck. Och det var mitt i det här stimmen när det gick som tyngst för hela laget. Och jag kommer ihåg bland annat en chans jag hade då jag hade i stort sett tomt mål. Jag skulle bara slå in den. Jag hade dragit i målvakten redan och sen kommer en av deras backar och räddar den på mållinjen. Och det är väl ett annat minne som har etsat sig kvar i huvudet. Forsberg som hittar Sundin. Bra överlämningen och sen låser och sen Sundin. Ja! Nej! Ja, men det är inte klokt. Det är fullständigt otroligt. Jag säger som Rolle Stolt sa en gång när de är ryssarna inte svenskarna inte fick pucken ur zon. Vi ska se nu då. Alltså, de har plexiglas vid blå. Här är en chans då för Sverige. Skott där då! Nej! Ottosson! Vilken fin passning av Lasse Karlsson. Skulle han ha skjutit? Här, han avlossar skottet på hans högra armbåge här. Ja, det där är ju kvalificerat i råheter. Vänster armbåge precis upp in på näbben på motståndaren. Oj. Är det neddragning av en svensk där det kunde ha lett en utvisning? Och det innebär att det inte var något oschysst. Ja, men att det kunde säga så. Nu vinner närduellen där då. Petrenko bufflas ner. Kalle Johansson knuffar i ryggen på Chavnov. Och det är väldigt, väldigt irriterat. Och här har vi renade alla slags mål där nere. Och här måste det bli utvisningar. Ni ser själva. Ja, Kalle Johansson har lärt sig ett och annat borta i Washington. Mm. Skridskor och då att här kan det bli Forsberg istället mot Ketterer. Ska det bli 5-1? Nej! Här kommer Juli. Patrik Juli. Det där var den första, men det var inte utvisningen. Tycker ni att den där är klar? Domaren står alltså alldeles till vänster och tittar på. Kommer nästa. Mm. Och det blir inte heller utvisning. Nej, och inte den här heller. Då har vi 6 minuter. Och så kommer utvisningen senare för ett skede som är mitt i zonen. Ja. På andra kanten försöka hinna med. Där kommer Peter Andersson först och får sig en rak vänster av italienaren. De åker ut på de två. Nu börjar vi känna igen italienarna från igår. Ja, nu känner vi igen dem. Topphattig, du ska icke röra mig. Det är en som kommer att bli målskytt, tror jag. Exempelvis här. Oj. Ja, det är ju synd. Det är ju synd han gör allting och så får han det lite för skevt. Aj, där då, han ja, fram igen Dahlén och skarvar. Jukcevic, förstyrningsförsök, stå upp, där är Söderström. Och så är det bråk med Butsajev och Peter Andersson, båda åker ut. Och så säger Butsajev klubban. Där är Julin, han får inte träffa Larsson då, nej. Stillman trodde att det var mål och så bråkar de med stackars Julin där framför. Röda gubbarna är lite irriterade om jag säger så. Titta här. Jag ser den situationen, ja. Det är något sånt där som jag kan tänka mig. En back tycker det är väldigt roligt när han lyckas med. Och så ska han hjälpa till där genom att ta ett skamgrepp på Bergqvist. Men svenskarna rusar till och hjälper honom. Där sticker djupled Julin.
Han får iväg ett skott och ett till. Men inte i mål då. Nu då? Nej. En chans till. Nu då, Julin? Nej, det var väldigt. Där kommer Titov. Farligt läge. Och så Söderström som inte stoppar. Pucken går mål. Aj då. Det blir nytt chans. Nikolishin. Tarpov, Nikolishin. Åh, vad snyggt. Åh, vad snyggt. Skugga Nilsson är ju väldigt, väldigt bra. Tycker jag nästan är bäst i svensk så här långt. Fantastiskt fin passning. Han får en backhand, alltså han lägger den precis på bladet. Ser ni? Ja, inte riktigt. Via skridskon. Skridskobladet menar du? Ja. Fint nedfärd till Komutov och så framför målet till Butsajev. Spelar han istället till Schendel igen. Bra räddning. Chans igen och mål! Det är Bjacken, va? Nej, det är Komutov. Kom ut dem som gör 3-0 och nu är det nog, ska vi säga, bara silver. Vad gör du? Spelar Kenholt och så styrningsförsök och så ligger pucken alldeles framför Trifilov. Och det är ilsket framför målet. Det är Sendeljev och Peter Forsberg som bråkar när det är 18 sekunder kvar och Ryssland är världsmästare. Och helt plötsligt Micke Johansson. Och där känns det mycket mot Müllers på en ströpuck. Fantastisk räddning av Müller, så nu är det full slagsmål här. 4-4 här kom när det bara var några sekunder kvar. Här en felaktig passning av Stillman och tre finnerna mot en svensk. Vad ska detta bli? Det ska bli så täckt av Stillman. Galant. Där tog Stillman revansch. Se upp, grabbar. Se upp. Och så kan det bli kontring med 3-1 situation för finnarna här. Keskinen. Skjuter i mål! Oh, vad fruktansvärt elegant. Hon för när hon går in i svenska zonen där och Aivo här på plats nian och så får han pucken, stöter han i mål. Det där är mycket, mycket bra gjort Aivo som tränger sig fram mellan två svenskar. Och Robert Thai. Akta där! Ajajaj, Robert Thai igen. Ny kontring. Bakom där är Arnott. Åh, vad fint spelat. Där är det ingen snack. Det är Sanderson som gör 3-0 efter 10-28. Här kommer Sundin nu. Den dragningen går hem, men sen blir det inget mer. Stillman, fin räddning. Returen då, Larsson! Larsson, du hade öppet mål! Wiström, hinner du? Ah, var tveksam där. Och så fälls då Micke Andersson där. Gör Korea mål. Robert Thai. Thomas, bra kedja det här. Och så returen, ingen snack till Robert Thai. Robert Thai, ja, det går i fegen. Och så här borta har vi Brändamor. Där är det mål och det är 6. Vi är halvdussinet. Bra passat till McSween. McSween. Och det är 4-2. Det starkaste Tre Kronor min är väl från VM 94. När vi tog ett brons med Tre Kronor. Men vi fick i alla fall med oss ett guld hem. Och det var att vi slog finnarna med 10-1 i bordshockeyspel. Det var jag och Jörgen Jönsson som slog Sakko Koivu plus en till. Vilka jag inte minns. Men ett guld fick vi i alla fall. Skugga Nilsson och så skjuter Nordmark. Aj då. För dålig klubba och så spelar han med trasig klubba. Det får du inte göra. Hoppsan, hoppsan, hoppsan. Jätteläge och så mål. Och det är Barzano. Fasthållningar och Sverige kommer därmed lite grann ifrån sina bevakare. Och nu då? Aj, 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 aj. Det är mål! Peltonen. Nu är det farligt. Bakom kommer två finländare. Ninima. Och så är det Pirisi mål! Ja, attacker. Lehtinen. Fint spelat. Skott av Peltonen i mål! Oj, oj, oj! Finländarna genom Peltonen, 2-skytt och spelar till Koivu och så över till Lehtinen och så är det 1-0. Leker livet för finländska ungdomskedjan och där har vi 3-skytt och Peltonen. Skott av Jutila, mål! Bonazza lilla lotten och så sjönk den ner till nedre botten. När vi gjorde 3-0-målet då började jag känna att vi hade en stor guldchans. När vi gjorde 4-0 då var jag säker. När det stod 4-1, då klappade Yukatami mig på handen och sa, ta det lugnt hörru, det här grejer vi. Sen blev det VM-guld. Grattis, Finland! Din med direktskottet där, skjuter rakt på fransmannen istället och vi har ett yppligt läge för Bosson. Bosson gör ett lika i nummer ett underläge. Eklund letar hela tiden. Alfredsson skjuter direkt och det är en bra chans för Sverige. Det är så nära så att det resulterar i 3-1. Men domaren har lite för bråttom. Har gjort av Eklund igen. Gustafsson finns i bra läge framför målet. Och det är mål för Sverige. Eller? Jag tror inte det. Filiuzzi. Det är mål. Det är 1-1.
kommer returen ut till Dakell som står framför målet nu. Ser inte honom i bild just nu. Högerkant ska vi ha till nickarna. Där kommer han. Och så sparkar vi till den. Där, en bredsida. Ja, halvvolley. Bra spelat, Jan Ojanen. Ja, det gjorde han nog. Och så blir det en utvisning. På ställena. Nej, på Dakell. Är det mål? Holmström är inte alls i den formen som han var. Hoppsa! Nieminen! Mika Nieminen! Tänker på en sån spelare för att återkomma till det vi diskuterade tidigare. En sån spelare som Forslund som har varit skaplig ändå. Hopp, hopp! Talet och mål. Det är slarv bakom målet av Janne Larsson. Och så får Nylander en gratis chans plötsligt. Gör han mål nu? Det vore bra. Nej. Här ser vi den situationen. Ja då. Det är inte mycket att se om, va? Nej, det är det inte. Vad gör Helminen nu? Ingenting. Och så rejar vi. Och så mål. Pipassning och så snygg chans. Vilken chans både för Sjödin och för Alfredsson. Vad synd. Vad bra spel. Skottläge och mål. Det var lite oturligt. Det är Chris Luongo. Sacco kommer loss med Sjödin och så där kommer pucken i mål. Tyvärr är det 2-0 och det är Dan Plant. Så kommer Ralston. Lämnar Tansil. Oh, och så Tansil igen! Aj! Ja, det här skottet är lurigt. Och sen chans till då, en till. Holmström två gånger. Alltså Jonsson föll upp från backplatsen och sköt första skottet. Där är Husko. Målvakten tar den enkelt. Daffis. Häromdagen jag kom hit, hade bokat resa en vecka. Jag skulle se mitt livs första VM-match och så förlorar Sverige och blir utslagna. Allt är fullständigt värdelöst. Jag har aldrig varit med om att man har känt sig så löjlig någon gång. Fånigt baksmälla känns det som. Nylander pekar till Alfredsson som lägger till Sjödin och så skott och så folk på mål. Stolpe in eller? Ja, helst rakt upp i nättaket. Där kommer möjligheten då. Nej, det blev ingen skott. En gång till kanske. Nej, det hinns inte med. Tiden är ute. Sverige är utslaget ur världsmästerskapen i ishockey i kvartsfinalen. Och vi missar alltså en final för första gången sedan 1989. När vi var i Italien så ställde vi på Tipstjänst som huvudsponsor upp. Och vi tog med lirarna då till Nisse Lidholms vingård uppe i bergen. Och det tror jag blev en upplevelse för alla att få träffa den här legendaren inom fotboll. Och hans förtjusande hustru och son. Det var nog mycket uppskattat. Och i fjol när vi var i Stockholm, då gjorde vi så kallad brottslingens dag med dem. Så vi tog dem först till polishuset på Bergsgatan tillsammans med poliserna då. Där fick de spela boll och se på ledningscentralen och på finkerna. Sen tog vi dem till Långholmen, det gamla fängelset, där de fick käka lunch. Och sen fick de åka polisbåt runt hela Stockholm ut till Vaxholm. Innan det blev allmän presskonferens. Så det tror jag de killarna gillar rätt mycket. Vi skulle vilja ha gjort ännu mer här i Wien, men vi är kvar, men de är ju inte kvar. Svårt att göra något då, om man säger så. Blomsten och Kennholt som är backar. Och så är chans här för Tomi Stål som skjuter. Nej! Sjöström gör ju en helt sagolig kväll. Jag trodde pucken var förbi honom redan på vägen i mål. Och när, så när, så när. Finsk utvisning på gång, va? Ja, och vilket spel. En svensk, nej, det är en svensk utvisning. Som ska ut. Det var en fasthållning bakom där. Jag undrar om det inte är Garpen, hörru. Och så är det Söderström! Utmärkt, Söderström! Utmärkt! Det är fortfarande 1-0 för Sverige. Här kommer Laukanen som åker rakt igenom. Och så Sverige inte får inte putta. Jotila får inte pucken. Och Söderström är där! Titta vilken plockning! Här snackar vi om Ketterer när vi har Tommy Söderström från Djurgården. Ja, jag har ett oerhört fint minne. Det var när vi fick stryk mot Tyskland i Prag. VM 92. 5-2 i baken. Och sen skulle vi sätta oss i buss. Åka en nattbuss då ner till Bratislava. Och busschauffören, han var väldigt, väldigt trött, så kom jag som satt precis bakom honom. Vi satt och slog honom en tidning i skallen så att han skulle hålla sig vaken. Och föreslog pauser ungefär en gång var 15:e minut för att det skulle bli en bussresa och inte någonting ner i diket. Och sen när vi kom fram till Bratislava vid 3-tiden på natten så satt ett gäng vaktmästare som vi trodde skulle hjälpa oss att bära in våra trunkar och så. Men Bratislava ligger ju då som Tjeckoslovakien var ju med som
Tjeckoslovakien då. Och de såg väl också att vi skulle ha lite besvärligt där, så de ville inte alls hjälpa oss. Hallen var mörk och det var långt att gå med alla dessa trunkar. Det tog säkert tre kvart innan vi hade fått in alla trunkar. Då fick vi en liten lätt applåd ifrån de här vaktmästarna och sen åkte vi till hotellet och sov och sen vände VM-turneringen efter några dagar. Och det är nog 20 kvar och finländska buren är tom och här kommer Vitakoski. Och det är till Nieminen och han sparkar det till Mäkel och så bakåt. Till Jotila som skjuter och där är pucken. Är det bort med pucken? Där! Oh. Nej! Nej, det går inte bort! Här blir Jotila som direkt skjuter. Och så håller finnarna kvar pucken. Ta det lugnt, ta det lugnt, ta det lugnt, ta det lugnt, ta det lugnt. Ja, just det, ja. Blomsten. Och där! Sverige är världsmästare i ishockey igen. Efter 19.04 kommer 5-2. Och detta är förlösande. Arto Blomsten! Och det är en stor, stor hög. Titta vad lugnt och kallt att ha ärtan. Ingen icing, han är över röda. Nu kan man skjuta i lugn och ro. Men här finns ju möjligheten att lägga in, alltså varför inte? Ja, det är vackert. Ja, 5-2 efter en gastkram i ett par minuter. 16.44 gjorde Finland 2-4. Och ställde till oreda och det allra gruvligaste. Arto Blomsten, Djurgården, nummer 6 i landslaget. Gör 5-2, gör sitt fjärde VM-mål. Och vi, vad vet vi mer om ärtan som Håkan kallar honom? Han är 27 år gammal, han gör sin 25:e landskamp för kvällen. 5-2 för Sverige alltså, och det är 56 sekunder kvar att spela. Går att göra tre mål på det? Jag menar så det blir 8-2. Jag tycker det ser ut som lite smilband där, va? Ja. Ja, där också. Ja. Det var en press, Håkan. Ja. Det var en pers. Det var en pers. Det var lite jobbigare än vi trodde, men det gick inte ända fram, tack och lov. Vi stoppade dem precis på mållinjen ett par gånger. Men du, Jotila, hade ett par riktigt läskiga försök här. Mm. Och spelade kallt, som du sa också. Inte bara vid målskyttet här, utan det var han som organiserade spelet som gav de här chanserna också för Finland. Ja, återigen in Micke Andersson, Karnbäck och Sundin. Ja. Stillman och Sjödin inne från sista minuten. 40 sekunder kvar. Sverige blir alltså världsmästare då för 6:e gången, som jag konstaterar. Samtidigt som Finland anfaller. Kanske kan hyfsa till siffrorna. Nej, där ska pucken kunna gå bort. Sverige är världsmästare 1953 i Schweiz, 1957 i dåvarande Sovjet, 1962 i USA, 1987 i Wien, då var Håkan med i Österrike, 1991 i Finland i fjol och 1992 här alltså i Tjeckoslovakien med 15 sekunder kvar att spela, vågar jag säga det. Och vi som har sagt att det går inte för svenska landslag, för svenska idrottsmän att vinna stort här i Tjeckoslovakien. Vi hade ju handbollslandslaget som ett enastående undantag från den regeln när laget var 89, va? Ja, för ett par år sedan vann VM här. Mycket, mycket sensationellt efter finalseger över Sovjet. Sverige har vunnit Davis Cup några gånger fint här och har vunnit pingisframgångar, men övrigt har det gått åt helse fyr i fotboll och ishockey. Ja, framförallt ishockey så har du aldrig haft flytt här, men det verkar som att alla de så att säga, upplevelserna har vi fått igen ikväll, att nu är det så att säga tvärtom. Här har vi ju ta för er så mycket ni kan, svenskar. Vilken fantastisk revansch på Finland. Så mycket rättvist vann med 3-1 i Bratislava. Men ikväll är det alltså Sverige som kommer att vinna med 5-2 och sådär. Då börjar de på krama om varandra redan med 11 sekunder kvar där. Ja, svenskarna är mer intresserade av att krama sen att vinna teckningar nu. Ja, det var kedliga det hockeylidare blir rätt för det, ja. Är ni sådana? Det vill jag inte tala om just nu. 11 sekunder kvar. Janne Larsson är nedställd. Pucken till finländare och Söder som räddar och står bort med pucken. Det var synd att han inte fick hålla nollan, men han har gjort en fantastiskt fin insats. Tommy Söderström. Det är 3 sekunder kvar, det är 2 sekunder kvar, det är 1 sekund kvar. Där är matchen slut. Sverige världsmästare i ishockey igen. Jubel och gammal och glädje och kul. Sverige-Finland 5-2 i VM-finalen här i Prag efter 1-0, 3-0 och
1-2. Och målskyttar Peter Forsberg, Mikael Andersson, Roger Hansson, Lasse Karlsson och vem var det som gjorde 5-2, det var ju Blomsten. Och för Finland och Peltoma och Jutila. Och skottskyttet, vad heter det? 34 svenska skott mot 33 finska, och så givetvis målen ska vi lägga på det, så att vi har vunnit det mesta här ikväll. Tommy Söderström, matchens store, alldeles störste svensk bland många stora. Och så åker svenskarna ärevarv och kastar upp klubbor och handskar till publiken. Fram mot den stora svenska klacken bakom mål, och vi hör du gamla, du fria. Så vackert, så vackert. Då har vi guldmedaljörerna. 1992. Hade jag aldrig trott när laget åkte hit. Jag tillstår det. Jag trodde inte ens på medalj. Nej, jag säger det. Det är inte många som trodde på det för vecka sedan ens. Så kort tid för. Och här kommer det. Ska fram och hämta medalj. Och det är alltså Tommy Sjödin, kaptenen, som applåderas. Och som av Sabetski får ta emot VM-trofén. Tommy Sjödin, årets ishockeyspelare i Sverige. Det här kommer han aldrig att glömma. Det är jag helt övertygad om. Nej. Nu står han på toppen av sin karriär som ishockeyspelare. Där är pucken i anfall som Forsberg går runt, checkar in, skjuter i mål! Elegant! Ja, det var skönt. Ja, nu blir det lite festande kanske. Cirkelns Forsberg, kanadensarna i positionsspel, svenskarna lika så. Högerbacksläge Thomas Jonsson har gjort ett mål numerärt överläge, Sveriges enda i matchen. Till Forsberg, glider in från höga teknikcirklarna, håller in i skottet, flippar till Svensson, skjuter där! I mål! Ja! Magnus Svensson eller Håkan Loob, Sverige gör 2-2! Och så kommer då Nedved att hämta sats mellan cirklarna i egen zon. Nu skjuter han fart, kommer över blå linjen, något till vänster, tar pucken där. Kommer med den mitt i banan fortfarande, gör en dragning och kommer skjuta, han skjuter där i mål! Well, the world has always known that there have been some great players come to North America from Sweden. Three players in particular have proven themselves to be world-class standouts. Peter Forsberg, Michael Renberg, Matt Sundin have very much improved and elevated their game in the National Hockey League. They're just tremendous athletes and have provided fans in North America with countless pleasures in watching their great game. We're very honored to have great Swedish talent such as those gentlemen and many others play in North America, and the North American fans are very fortunate to be able to watch them play. Forsberg, Peter, Modo, Quebec. Han gör lite OL-floka rörelser, hämtar då fart, Hirsch möter honom i målet. Tar Forsberg pucken, han utmanar Hirsch, kommer lite grann från höger och så gör han en dragning och så skjuter han i mål! Oj, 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 mål! Där kommer signalen, här kommer Karia mot Tommy Salo, mot Tommy Salo. Där hämtar Karia pucken över blå linje, mellan cirklarna, han skjuter där och Salo räddar! Och Sverige är olympiska guldmedaljörer i ishockey i den sjunde straffområdet! Nu tar vi dem, ljuder ut i högtalaranläggningen och glädjen är otrolig! Detta är ett historiskt ögonblick, 18.33 på kvällen den 27 februari.
det är alltid en ära att få vara med i landslaget. Det är något man får vara tacksam att man får vara med och dra på sig den blågula tröjan och få representera Sverige. Ja, min första var 92 i Prag då. Då var man ganska ung, jag tror man var 18 år. Så det var oerhört att få komma med. Det var alltid kul att få vara med där. Och att vi vann, det var en extra bonus. Det hade man ju inte räknat med innan det. OS, det var något som man hade sett fram emot ganska länge om man säger så. Det var ju därför man stannade hemma från proffslivet för att få vara med i OS. Och att det blev som det blev, det var ju... det får vi ju tacka Salo för att... Eller hela laget, vi hade oerhört bra stämning och bara få vara med på ett OS är lite speciellt. Allt runt omkring och alla andra idrottsstjärnor som är där. Så det är något man har sett fram emot sedan man var ung och få vara med och vinna OS och få den där medaljen. Jag ska berätta om OS-finalen när jag räddar den där straffen som jag råkar ramla på. Jag råkar trampa på min skridskosnör. Så råkar jag ramla, det var därför jag räddade den straffen, annars hade jag aldrig gjort det. Kan du fixa det? Ja, sikta mot stjärnorna. Ja, men det blir helt fel. Ja, vänta, stäng av skiten.